Jag har fått in en hel drös med frågor här om just mätningar av buller vid fasad eller uteplats och hur man ska hantera reflektioner och sånt här från olika ljudkällor. Vi kan, kan pausa videon och vill läsa igenom alla de här frågorna var för sig. Men jag tänkte vi ska prata lite grann om just ISO... 6, oj, tappade pennan här. ISO... 16283-3 som är en standard då, som går igenom just den Fältmätning av ljudisolering i byggnader och byggnadselement. Part 3, Fasad Sound insulation Så den där ska vi ta en titt på lite grann då. Och, och vad som finns där i. Eh, och eh, Man kan väl då börja med att säga att det finns, det finns tre metoder här att, att, att jobba med. Och nummer ett då får vi säga, global metod. Och Den betyder att man mäter alltså två meter ifrån fasad. För att få ett frifältsvärde utan reflektion. Utan reflektion. Och Plus med en sån här mätning är ju att den ger, ju, ger svar direkt. Plats, man mäter och får ut sitt svar. Ett litet minus på en sån här är ju att den är mer känslig för störning. Man måste kunna mäta både med och utan ljudkällan för att se att man verkligen ligger över bakgrundsnivån på det man, det man faktiskt vill veta. Den är ju blir lite svårt om det är på hög höjd. flera våningar upp och sånt där. Då blir det svårt att mäta två meter från fasad. Och en annan är att den funkar mindre bra om källan är säg fem meter ifrån. Den börjar komma för nära då så att man är inne i i direktfältet. Det är det här med alltså, om man tänker en punktkälla som har minus 60 dB för varje avståndsfördubbling Så om du går från en meter till två meter, då påverkas ljudnivån 6 decibel. Medan om du går från 10 meter till 11 meter så påverkas ljudnivån inte 6 decibel, för då har du inte närheten av en fördubblinghalvering. Så det är ju, därför blir det ju känsligare ju närmare man kommer. Och där har vi den då egentligen, den globala metoden. Sen har vi nummer två då. Och då har vi dikt an fasad. Och eh, här är plus. Den ger också svar direkt. Och det man gör här är att man får ta... Räkna bort... Vad blir det? 5, 6... Tror det kan vara lite olika för olika standarder. Jag är själv inte erfaren i de här mätningarna. Jag har Väldigt begränsad erfarenhet. Så jag har bara läst på lite grann här nu. Så. Men någonstans där i alla fall. Jag tror det är om man tittar i den här standarden om det är 60B som man ska räkna bort. Vi kan skriva det för att hålla det enkelt. Räkna bort 60B för att kompensera för reflexen. För har man då en ljudkälla som sitter, eller en, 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 en mikrofon som sitter diktan mot en yta, så kommer en ljudvåg här. Pang, då registreras den och så studsar den och så kommer den ju tillbaks direkt. Så så, boom, du får den två gånger. Och därför får man göra en liten kompensation för att ta bort det här. Då. Um, sen är uh, ju samma nackdel med den här också. Uh, mer känslig förstörning. Man vill gärna kunna stänga på, stänga på, stänga av, slå på och slå av källan för att se att, man, att det verkligen är den man får utslag på och kan mäta så att det inte är bakgrundsbuller. Okej, okay, och så sen har vi ett tredje här då som blir närfältsmätning vid källa. Och den kräver då att man mäter upp Utgångsläget och sen får man köra lite beräkningar. I program för att få fram då spridningen på den där. Oj, jag måste zooma ut lite grann tror jag, här. För att se ordentligt. Och det där blir ju aktuellt då i ett sådant fall där man kanske inte kan mäta på den globala metoden eller diktanfasaden på grund av att vi har en massa andra grejer som, som kommer mot den. Och, och påverkar bakgrundsstörningar. Påverkar, då, då åker man på att man måste göra den här nätfältsmätningen. Så ett stort plus här är ju att den är inte lika känslig för störning. Men negativt är ju att det kräver beräkning. Det ger inte svar direkt. skriver slarvigt. Så, så det, det är väl de tre som är. Det var ju lite andra funderingar i den här också som frågade om just markreflexer och fasadreflexer och sånt här och, Ja, det, det tänker liksom alltså, det är ju, marken, marken är ju vad den är. Så, så den, den blir ju som inkluderad i det där resultatet. Man, man, man måste ju ta hänsyn till de faktiska förhållandena på plats, tänker jag. Gräs har hög absorption, asfalt hårda ytor har låg absorption. Men ja, är det asfalt så är det asfalt och är det gräs så är det gräs. Och då, då får ju det följa med in i mätningen. Och ja, Det blir ju lite grann samma dilemma också som det här med om man ska mäta ljud från trafik med med dubbdäck eller ej. Dubbdäck kanske är en begränsad tid över året och då blir det inte representativt, så att då kanske inte är det man ska mäta. Men beroende på var man är i landet geografiskt sett så kan det vara absolut relevant att testa med dubbdäck. Om det är det man kör med 99 av tiden så... så att det, det, man, man måste ju ta det som är ett representativt fall när man testar. Och så sen, sådana där gånger att man eventuellt har olika reflexer så, så får de ju då då måste ju de få följa med in. Eh, dock, så om det är så att man har reflexer från olika fasader och sånt här som påverkar, så kan man ju faktiskt kanske göra något åt den genom att tillföra absorbenter och släcka ut den reflexen. Eller att man kanske, om det finns den möjligheten, att man vinklar ytan åt något annat håll. Alltså så att eh, reflexen skjuts iväg någon annanstans. Så där, där finns det ju sätt att, att, att släcka ut en sån där reflex om man vill. Med olika tekniska åtgärder. Men det var det jag hade på den här lilla Eller de här. Det här gängen. Lilla uppsättningen av frågor. Så tack och hej!